Deflation innebär att värdet på pengarna stiger. En av orsakerna till deflation kan vara att utbudet av valuta är för litet på marknaden. Efterfrågan är alltså väldigt stor på valuta. Det här är ganska ovanligt eftersom det är lätt åtgärdat. Du kan snabbt trycka mera sedlar om det är så att valutan är eftertraktad. En mer vanlig orsak till deflation är att priserna sjunker på en rad varor. Det här kan ske av olika orsaker. Till exempel kan tekniken utvecklas och göra det snabbare och effektivare att producera en vara. Snabbare datorer i fabrikerna kan leda till att produktionen ökar avsevärt trots att kostnaderna inte nödvändigtvis behöver stiga speciellt mycket. Och om utbudet ökar medan efterfrågan förblir densamma så vet vi att priserna kommer att sjunka. När priserna sjunker under en lång tid så börjar konsumenterna, vi människor som köper varor, vänta. Vi väntar på att få ännu mer rabatt, 60%, 70% och så vidare. Det här gör att företagen går med förlust, det gör ingen vinst och då måste det spara in. Företagen kommer att göra nedskärningar. Nedskärningar kan vara att exempelvis säga upp personal. Det här leder förstås till arbetslöshet och arbetslöshet leder i sin tur till ännu mindre konsumtion. Och när vi inte köper varor så kommer företagen att gå ännu mera på minus och tvingas kanske säga upp ännu mera personal. Det här är alltså den onda cirkeln som ekonomer är oroliga för när det gäller ekonomin under en deflation. Eftersom värdet på pengarna stiger kommer människor och företag att spara sina pengar. Det lönar sig inte att göra investeringar om valutan ständigt stiger. Och den andra aspekten är att lån blir dyrare. Det här gör att företag och privatpersoner inte gärna vill ta lån och göra investeringar. Investeringar är nödvändiga för att ekonomin ska utvecklas, för att nya företag ska startas och för att nya tjänster och varor ska börja tillverkas. Här har vi alltså deflationens dilemma. I värsta fall både minskad konsumtion och minskade investeringar.